Hej. Hej. Välkommen till Elkhamma. Ja. Vad får du se på? Ja, det är ju fantastiskt att få vara i en verksamhet som startade för 3 år sedan med en anställd som på 3 år har vuxit ut till 60 anställda. Och profilen på de som har fått jobb här är att man har kommit från svartarbete, långvarigt utanförskap, kunnat få ett jobb. Inte alltid med perfekt svenska, men arbetsgivaren hjälper en till att faktiskt lära sig det svenska språket. En framgångssaga. Och det är obegripligt för mig att de rödgröna går till val på att stänga ner den här verksamheten, den här möjligheten. Man säger att valet nästa söndag är antingen 60 som ska bli fler nyanställningar om alliansen vinner, eller 40 personer som ska varslas och få gå tillbaka till arbetslöshet, osäkerhet. Tydligen så kan inte valet sammanfattas. Ja, jag tycker att det är häpnadsväckande att Mona Sahlin i ett svar har angivit att bättre än att behålla rutavdrag och riktiga jobb är att man höjer ersättningsnivåer så människor ska kunna leva anständigt på ersättningar. Det säger hon alltså i ett läge där alternativet är att man kan ha jobb med schyssta villkor, med en lön som återspeglar hur förhållandena ser ut i Sverige och som av personalen här som har det beskrivs som trygghet, möjlighet att få försäkringar, möjlighet att kunna sjukskriva sig, kunna ha semester. Mona Sahlin föredrar alltså att leva på bidrag. Det är så det här valet ser ut. Ett enda arbetarparti mot en bidragslinje.